Hallå mina vänner, allt är fett bra med er. Med mig är det sjukt bra och idag är vi här då. Det är Dakroto och jag är taggad. Det är torsdag, eller ni ser när vi är på torsdag, onsdag spelar in det. Och det är det nya Live Summit och det är det nya bilspelet. Och vi ska göra mycket då. Jag tror vi kommer att vara tvungna att köpa lite nya bilar. Vi kommer vara tvungna att sätta en Platinum Score. Och hey, what's up? Gröna faran är borta. Okej, vi har Aston Martin. Alltså gud vad man gillar det Crew 2. Man ser det där, ni vet. Folk är bara ute på sina missions, folk är ute och kör. Och är någon level 1000 här borta, så vi kollar för bilhandlar. Jag gillar att man ser varandra på det här sättet. Det är märkligt att det är bara 8 pers per lobby. Fattar för man kunde vara så här 32. Det hade varit så sjukt. Och om man kunde ha så här crew lobbies. Alltså, säg att man kunde ha crewn i Dakroto 2. Som bara så här, man går med i typ klubbar. Och sen så alla som är i crew kommer in i sådana lobbies med en gång. Alltså fatta ifall vi loggade in nu i Crew 2. Det fanns 64 pers per lobby. Och typ så här, just nu så bara ser man typ massa andra så här, och typ av er. Alltså så här, som också är här och typ kör ner samheten. Och så bara cruisar man tillsammans. Alltså, folk i framtiden. När Crew 3 eller Crew 7, jag har ingen aning. Alltså framtida oss kommer ha det så nice. Jag är så sjukt avundsjuk på framtiden. Alltså de vet inte hur bra de har det. De vet inte hur bra de har det alltså. Men det är mycket som händer då. Det är mycket som händer då. Jag är faktiskt taggad. Det ska bli kul. Nya bilen som har kommit i spelet är, jag har inga förväntningar. Jag vet inte varför man släppte den. Jag vet inte. Jag hoppas att vi blir positivt överraskade. Men den är verkligen så här, jag har noll förväntningar på den bilen överhuvudtaget. Det är någon märklig typ taxiliknande bil. Kaboom Summit tror jag att det heter. Det vi har att jobba med den här veckan. Men så här, även fast det är en tråkig bil så det är lugnt. Det är lugnt. Vi kommer ändå göra fett nice saker då. Så att, det ska bli riktigt kul. Mina vänner, det är Dakroto som gäller idag. Det är fett att droppa en like på videon. Det uppskattas alltid alltså. Det är bra tider. Alltid bra tider med Crew 2. Vad är det här? Den ser... Ja, jag vet inte riktigt vad jag tittar på. Är det här lampor här framme eller vad är det? Ja, det är det. Jag vet inte vad jag tittar på helt ärligt. Det här är nya... Vad heter den ens? Kaboom. Visst heter den Kaboom? Plåten sitter helt snett och den är fastspänd med någon sån här snuskbälte. All right, okej. Okay. Vet inte vad som... Några paket där inne. Mysigt med soffa. Helt ärligt talat, jättemysigt med soffa. Vad heter bilen? Den heter så mycket som... Hoop One Marcos Cab. Okej, okay. Det är Summiten som heter Kaboom. Så att det är en Summit-bil. Enda sätt att få tag på den här är platen om den här veckan. Och sen efter det vet man... Jag tror aldrig den här bilen kommer komma tillbaka. Alltså. Det här känns som en bil som inte kommer komma tillbaka. Så här, bilen man vill ska komma tillbaka är ju typ den här borta. Alltså legit... Bugatti Guld Edition. Så här, snälla gud, släpp tillbaka den här bilen. Det här är så här, varför inte den här kommit tillbaka? Det är så här, den här funnits typ en... Oh my god, den är guldig inuti också. Nej. Varför? Jag snackade om det i förra avsnittet, men de borde ju ta tillbaka 2 platina bilar per månad. Eller 2 platina bilar per månad. Just nu är det en per månad. Och då är det så här, då är det 12 bilar per år de har. Men jag vet inte, de har väl säkert 50-60 platina bilar. Och så här, det är bilar man vill ha. Så att de kanske tar tillbaka typ 3-4 platinumbilar per år. Alltså de behöver öka upp den siffran. Det behöver vara fler platinumbilar alltså. Jag vill ha den här. Jag vet att vi har en annan platinumbil den här veckan. Men den här... Jag vill ha guld Bugatti. Den är fulsnygg alltså. Den är fulsnygg. Det är flex framförallt. Har vi någonting som är nice i? Vi har Welcome Pack. Kabooms... Här, exakt. Det här vi behöver köpa. Okej, vi kommer använda Carreran den här veckan. Vi kommer använda Baby. Vi kommer använda Marcos Cab Crown Victoria. Och Coupe de Ville. Okej, okay, alright. Den här behöver vi köpa alltså. Det är den här bilen från bilar, eller hur? Och så Compact Cab Bundle. Då får vi... Ey, nice! Då får vi röd taxiskylt. Red Taxi Rooftop. Ey, alla dagar i veckan. 13 000 för den. 100% värt det. 100% värt det. Det vill vi absolut. Vanity. Vad har vi att jobba med här? Cartoon Jingle Horn. Hur låter det? Hade någon glidit upp till mig med en sån här bil, så här Siri bestämmer bilen och har den här tutan, jag hade ju lämnat spelet. Jag hade allt F4 och dragit mig ur, alltså. Alla dagar i veckan. Green Wings Underglow. Ey, det är som... Ey? Nice. 31 000 crew credits. Saftigt. Och typ så här, det här är den enda bilen i spelet man vill ha den här neonet på. Men det där var ju nice. Bra Underglow, helt ärligt. Riktigt bra Underglow. Och sen har vi lite mer red tires, vill inte köpa. Multicolor smoke tror jag är typ helt okej. Okay. Inget så här jättesjukt att hänga i granen. Den här skulle man inte köpa alltså. Den här... Eller? Jo, den var lite nice.
Ja, lagom, lagom. Vi har den här Protohoop One för den här veckan, Platinumpris. Sen har vi Addict, vi har Lucha Libre Tire och på julafton har vi 500 000 följare och Ice Trail Smoke. Okej, så att på julafton, så att då borde egentligen en vecka, då borde New Year's Eve på nyår borde ju vara nästa Platinumbil. Och jag tror att det skulle vara den här gröna Porschen, Green Lightning. Jag tror det skulle vara den alltså. Och Ice Trail Smoke, har vi några nya bilar nästa vecka? Det har vi, Street Race 3100. Är det nytt eller? Kan det vara den här skevan? Ser ni den här skevan? Är den ny? Den är ny va? Är det 3001? För vi har en ny bil nästa vecka. Okej. Och sen har vi Coupa vi har här. Oj, vänta. Vad gjorde jag nu? Okej, vi måste köpa den. Okej, jag tryckte på fel knapp. Men vi hade också Street Race eller vad vi hade. Live Summit Back to Competition. Tack så mycket. Speedy Gonzales. Vi får se. Vi har Street Race här. Forced Vehicle med nya. Ska vi köra Street Race med Crown Victoria, Marcus Cab, Traffic Jam? Ej, det är ju Stunt Race! Ej, okej. Okay. Stunt Race. Ah, den här taxin är så ful alltså. Vi har ju lyckats... Vi har satt på alla taxidetaljer. Alltså, not gonna lie. Vi har gjort vad spelet... Oj, kolla färgerna. Oh my god. Nice. Hur är grejerna på de här? Det man vill göra är... Jag försöker komma ihåg. Visst är det drift man vill ha på de här när man kör med stunteventen. Visst är det drift man ska ha. Jag tror det är det alltså. Så det är drift vi är ute efter. Kan vi... Ja, det där kunde ju gått så mycket bättre. Jag funderar på om vi behöver byta över till lite... 150, jag får inga poäng för det där. Vi får ju 100 spänn per crate. Får vi 1000. Jag vet inte, jag försöker... Oj, hit ska vi inte... jag kommer inte in i flow. Det var länge sedan man kör de här. För vi behöver ju få summit-poäng på dem. I vanliga fall är de ju lätta, men nu när vi ska få summit... Summit-poäng... 1350, okej, det är bra. Här, 1350. Okej, jag tror det är driften vi... Drift near miss när vi kan. Det är nog det vi behöver... Det är så vi behöver jobba, tror jag, nu. Kan vi... 800... Det här är smärtsamt att titta på. Jag ber om ursäkt. Alltså, det är inget vackert att se. Men det är här har vi drift. Kom igen. 1500. Perfekt. Jag försöker bara hålla den här. Ser ni? Handbroms nitro. Jag tog typ 1000 jättemånga gånger på raken. Jag försöker verkligen. Det enda jag gör är bara drifta vart jag än kan. Alltså, jag gör inget annat typ. Alltså, jag bryr mig inte om lådorna. Jag bryr mig inte om hoppen. Jag tror det är det som är hemligheten. Vi får se ifall det är det som är hemligheten sen. Nu har inte jag gjort en jättebra driftrunda heller. Ni såg jag krocka i början. Men ifall det är någon där hemma som behöver lite extra poäng på den här. Så jag skulle tippa på att det är det här som är hemligheten. Har vi någon rondell förresten? Rondeller i det här är ju... Det är där man... Här är vi nog... Ja, men här är vi typ rondell. 2000 poäng på driften där. Kan vi få några... Vi är inte värd så mycket tid. För lite fart är för dåligt. Det är ingen rondell där. Det är ju någon... en liten fontän. Jag bara, kan vi slå där nu? Helt dum i huvudet. Jag tror 44 000 har vi nu. Alltså 50. Ifall man kan få 50 och det är bra poäng, då är det lugnt alltså. För 50 000 kan vi nog få utan problem. Alltså jag har ju kört dåligt den här rundan liksom. Men 2 000 bara smäller in i väggen och får 2 000 poäng liksom. Ni fattar. Nu är jag inne i skräm-taktiken, alltså. Men jag försöker samla in de sista poängen. Vi har 66 000 poäng nu. 15 sekunder kvar. Jag tänker inte bli kaxig, men vi kan 1500 poäng. 800. Okej, nu behöver vi köra. Ta sista här. 5 sekunder. Kommer jag stressa? Snälla. Nej. jag vill inte utmana det. 70 000 poäng fick vi. Hur mycket är det då? Jag har ingen aning, alltså. Är det bra som mitt... Det känns som det borde vara okej, eller? 21 000 var mission. 70 000. Det fick vi utan problem. Alltså, det var lätt. Det var lätt att få. 113 000. Det borde funka. Det är inte toppen. Men alltså... Drifta. Jag ska göra ett försök till på drifta. Alltså. Jag ska göra ett sista försök här och se vad vi kan få. Okej, jag körde en till runda nu. Fick 8 000 mer. Jag bara, men det är inte så mycket liksom. Men vi ligger 150 i världen. Så att jag tror att det ändå är rätt bra på det här eventet. Jag ska nöja mig. Alltså, jag känner inte att jag kör jättebra. Men jag känner att så länge ni bara sladdar. Alltså, det är det handlar om på den här. Det är bara full tutta och sladd som är hemma. Street Race Force Vehicle. Ska vi testa den eller? Jag vill gärna dra och köpa och pimpa nya bilen sen också. Verkar kul. Med den här Coupe de Ville. Men Marcos Cab Hoop One. Den ser helt knäpp ut den här bilen alltså. Jag vet inte. Det är alltså anledningen att jag så gärna vill ha den här bilen. Okej. Okay? Vi får se. Den kanske ändrar helt åsikt. Men som jag sa innan. Jag är inte
överdriva. Mina förväntningar är helt sjuka på den här. Den ser... Ja, vad fin. Nice med... Är det någon liten pinne? Som visar vart vi svänger, eller? Eller? Vi får svänga vänster, du kommer åka. Let's go! Vilken dum bil, alltså. Vilken dum bil. Okej, nej, den här gillar jag. Men anledningen till att jag fram... Nej, jag gillar inte den. Den är helt omöjlig. Den är helt omöjlig att köra. Nej, men åh. Det jag skulle säga i alla fall innan jag insåg att den är omöjlig att köra är att eftersom det är så sällsynt bil. Alltså så här, det här är nog den gången man... Lamporna rör typ på sig. Ja, de typ rör på sig. Usch. Nej, men det här är typ den gången man har på sig får den. Ifall ni vill ha den så är det nu ni ska få skaffa den liksom. För sen så, jag är beredd på att den är borta. Eller fattar ni med, den kommer nog att försvinna sen liksom. Det är inget, det är nu eller aldrig lite liksom. Så att det är absolut värt att tänka på, mina vänner. Men gud, vilken kärra alltså. Åh, den är jättejobbig. Nej. Den är jättejobbig att köra. Den svänger ju inte. Alltså jag vet inte, vi måste rycka handbromsen. Den vill ju inte svänga. Det är många väggar vi bara kört rakt in i. Alltså okej, nu körde jag för sig eventet innan jag körde in i allting. Men så här. Den. Oh my god. Den svänger inte. Jag svänger ju fullt. Och vi kör inte att vi kör 300. Vi kör 140 nu liksom. Den här bilen. Nej, jag vet inte. I don't know. Alltså den är konstig. Men det är ingenting. Alltså även fast ni kan dra fram den för att flexa på polarna. Så är det inte något som man vill göra. För att den är så weird. Den är så... Vet ni vad de borde ha, alltså? De borde ha en mark... Alltså, jag kan inte svänga den. De borde ha en marknadsplats där man kan byta platen och bilen med varandra. Det hade varit så nice. Tänk typ så här, jag... Typ den här bilen. Så här, för mig så är det så här, men det är inte någon bil jag vill ha. Men typ någon annan kanske vill typ ha den här... istället för att ha typ någon av deras så här... Platinum Porsche eller Platinum Lambos, ni fattar. Medan typ så här, jag... Vi har ju typ vår Bugatti Green... Green Storm Lightning Edition. Den är asnice. En asfet Bugatti Magma Green Edition liksom. Men typ så här, jag hade hellre haft någon mer. Eller nej, jag gillar den. Den gillar jag jättemycket. Det är typ den bästa bilen var. Men ni fattar, jag kanske hade hellre varit någon mer så här sällsynt bil som typ, eller så här någon snyggare bil, eller så att Alfa hade haft någon så här specialversion. Hade kanske hellre varit den. Så de borde haft det. Alltså jag kan inte svänga. De borde haft ett så här special ställe där man kan byta sina plattor och bilar mot varandra. Det hade varit skitkul alltså. Jag hade verkligen gillat det. Alltså jag vet inte vad för poäng vi kommer få på den. Jag kan inte svänga den här bilen. Den går rakt fram och det är det. Alltså en grej dock. Jag känner att så här, vi har så mycket idéer för Dakru 2 som man skulle kunna göra. Som skulle göra spelet så nice. Alltså så här, små saker som skulle göra så stor skillnad. Alltså nu Platinum Award Bil Café är ju, eller liksom Trade Stall är absolut jättestor skillnad. Men det finns så mycket små uppdateringar som man skulle kunna göra som gör spelet så mycket bättre. Men det känns som att vi aldrig får det. Utan det vi får är så här konstig bil. Liksom. Vi får taxiuppdatering och så här konstig... Jag tittar, vad är det för bil? Jag ska kolla på lamporna på den liksom. Vad är det för bilens? Det är sådana här saker vi får. Så här, den där pinnen som går höger eller vänster liksom. Det är så random det här spelet. Så är lamporna rör på sig också. Det är så random det här spelet ibland. Det är så här, vem bad om det här? Vem vaknar upp på morgonen och bara, jag ska le lite Forza idag. Så bara, nej. Det jag ska lira är Dakru 2 Taxi Update. Alltså, vem? Det är så sjukt. Okej, vänta. Vi behöver drag. Vi behöver drag race. Drag race bilar gillar jag. Det är kul. De är så skeva att köra, men så roliga. Okej, det är pumpa Halloween-bilarna. Alltså. Låt oss... Är vi likadan framför oss? Okej, låt oss se. Är vi redo för lite... Vilket event är det här? Financial District Escape. Jag vet vilken det är. Retry. Vi ska göra så här. Den här känner man till. Vi ska köra här. Ta en höger här. Eller kanske inte så. Och sen här. Och sen. Visst är det här då. I think I got it. Och sen rakt här. Utan att krytta några bilar. Jag ser ingenting. Okej, vi klarar oss. Och sen ner här. Och sen höger här. Perfekt. Och nu rullar vi. Nu är det bara rakt. Okej, dra nitro. Jag kan inte svänga. Den här bilen är typ lättare att svänga med förra bil och dra nitron, I don't know. Alltså ja, det här är ju chansning. Det får bära eller brista. Jag ser ingenting, det går för snabbt, jag ser inte vart vi åker. Jag känner mig typ blind. Okej, så. Nu känns det bättre. Nu hinner jag kolla på kartan lite också. Okej, bra. Fortsätt köta. Jag bara, alltså det är bara fullt ute, mina vänner. Det är bara helt fullt ute. Kom igen. Snälla, krocka inte något.
Snälla. Nej! Vad hände? Vi fick stad. Okej. Sakta men säkert. Bara försök få upp bilen igen. Kan inte svänga. Så. Jag vet inte vad som händer sen. Om vi ska någon annanstans sen. Eller om vi bara ska köra fullt på här. I don't know. Vi gasar på i alla fall. Vi kör någon... Nej! Där tog det slut för oss. Där tog det absolut slut. Vi var på rätt väg innan. Och sen var vi absolut inte det. Nu är vi på någon skogs... Vart är jag? Varför var det ett litet hål där som vi kan totalt köra? Vad är oddsen på att vi åker helt... Vi åker bra. Sen en krock. Och då är det ner för någon litet stup. Varför? Åh! Sväng då. Okej, där borde jag... Okej, där tog det slut. Vi hade kunnat få några extra meter där. Men vi tog oss över bron i alla fall. Det jag hade gjort där är bara att kört rakt in i skogen. Bara ta en nitro rakt in i skogen och bara täck så mycket distans ni kan. Få de sista poängen. 114 000, thank you. Den här gången körde vi inte rakt ner ett dike. Det underlättar en hel del. Okej, vi har street race, no restriction. Vi har karriera, vi har baby. En till escape. No restriction, vad är det här för något då? Sequoia Forest. I don't know. Det är... Åh, det är den här. Hämta ut vår... Hypercar. Hämta ut vår sån här. Vår magma som vi snackade om innan. Den heter inte magma. Den heter Emerald Storm. Eller hur? Visst gör den det? Emerald Storm. Alltså, det där namnet skojar mig inte bort. Det där är sjukt. Den är fet. Men alltså, så här, i mitt fall, jag hade ju hellre haft magman. Jag tycker mer om magman än Emerald Stormen. Och så här, ser att vi hade kunnat haft ett sånt auktionshus där man kan så här, byta bilar med varandra. Ja, men då hade jag kunnat byta till magman. För det är säkert någon annan som hellre vill ha stormen, liksom. Ni fattar det säkert. Alltså, det är ändå 7 miljarder människor på planeten. Det är säkert någon som tycker mer om grönt än tycker mer om orange, liksom. Jag tycker mer om orange än grönt. Ni fattar. Och då är det så här, då hade det varit nice att ställa för oss att kunna byta våra bilar på. Eller åtminstone får de bara göra så att man tar tillbaka bilar lite oftare så man inte behöver gå runt och vänta i 4 år för att den där bilen man vill ha ska komma tillbaka. Ni fattar. Okej, låt oss se. Jag tror det där förstörde allting för oss. Alltså, en strategiskt placerad lastbil i död kurva will do that to you. Vi får se, vi kanske... Okej, det här var ju katastrof. Åh, nej. Nu då. Perfekt, kom igen. Inga träd. Underbart. Helt okej. Åh, perfekt. Och så kör vi. Okej, let's go. Ner här. Där står någon och chillar. Ingen fara, bara fortsätt köra. Vi får se, jag vet inte hur... Alltså, det finns ju en jättelång väg på när man kan köra. Jag är inte jätteintresserad av den. Vi behöver bara ha platinumpris här. Vi behöver inte bli världsrekord. Jag tror man ska köra rakt fram här på något... På något vänster. Det är någonstans här man... Är det någon sten här man ska... Jag vet inte, det är typ upp här. Så, kör. Okej, 3700 meter. Jag tror att det där är okej. Alltså, för här kan man ju komma längre för man kör vidare sån här. Och sen så fortsätter man här på rakan. Då kan man komma längre. Men jag tror det där borde vara okej. Ni ser, 125 000. Alltså, ifall man vill så kan man köra den typ 3-2 minuter till. Men alltså, 125 000. Det är så här, det räcker. Det räcker gott och väl. Och det där var en snabb runda. Det där var en riktigt snabb runda, alltså. Vi har street race with touring car. Och så har vi... Jag tar och kör slalom. Jag kör de här tre. Jag kollar om de är någonting jättesvårt eller inte. Och sen så drar vi pimpa lite bil, alltså. Det är jag taggad på. Inga konstigheter av de här. Bara supersimpla race. Bra poäng också. Det är dags att köpa bilen nu. Jag är nyfiken. Jag tror att det kommer vara rätt så basic, schysst, gammal bettan. Men 111 000 kostar den. Och vi kör den i... lite klassisk, lite gräddfärgad. I don't know vad det är ens är. 111 000. Tack så mycket. Och sen så behöver vi smaka på lite mods på den. Och modmässigt, jag vet inte, kanske kan man göra den till taxi? Är det, vad är det man gör med den liksom? Har du fattat vad jag menar? Gud vad det ser ut som det är några färger. Gud, spelet ser svartvitt ut. Vad är det som har hänt? Är det efter vi har kört de här... Oh my god, spelet ser helt svartvitt ut. Mina ögon är helt knäppa. Jag tror att efter vi har kört de här summit-eventen som har haft jättemycket färg. Visst måste det vara det. Alltså, det ser helt knäppt ut alltså. Okej, låtsas som inget alltså. Vi får se vad för mods det finns till den i alla fall. 111 000, så det är väldigt billigt. Återigen, jag har inga förväntningar. Jag är ledsen alltså, men på senaste... The Crew 2 och deras modbilar har verkligen svikit. Det har inte varit några mods alls. Det har varit väldigt liksom så här... väldigt få saker man kan göra. Det finns några bilar med mods, men det har varit väldigt...
Okej, här vi har mått. Men det har varit väldigt liksom väldigt sparsmakat. Okej, vad kan vi göra? Vi har lite race look eller så har vi 20 front bumpers. Okej, men nu snackar vi. Nu jobbar vi. Vi har okej, ej gulligt. Det ser ut som Doc Hudson, vad heter han, från bilar, eller hur? Jag vet inte varför look vi vill ha. 13. 17, jag vet inte. Alltså alla ser ju rätt så likadan ut. Eller visst gör de det? Jag vet inte, ska vi köra det där? Big, det ser ut som stor, det ser ut som tandställning alltså. Vi kör det, rappa våra tandställnings. Är det widebody? Nej, det är Cadillac-logga eller inget. Men kan vi köra lite klassisk Cadillac-logga. Sen så har vi rims. Sätter på de här, 2000 spänn. Stiligt, sidospeglar. Back in the days när sidospeglar var så här. Det är sån skillnad på hur det har blivit. Låter kromet vara kvar. Rear fender, 2 av 2. Okej, lite krom eller inte. Kan låta kromet vara kvar då. Inget nytt där. Rear wing. Okej, lite extra däck. Varför inte? Rear bumper, 20 stycken. Tonade lampor. Oj, typ genomskinliga lampor. Sänkt bak. 12. Okej, mer diffuser. Eller bumper. Okej, kan vi köra den här. Inte så stor skillnad, lite skillnad. 1000 spänn. Och så interior color låter vi vara. Glassigt. Livery, har vi någon topp 100 livery? Vad har folk gjort med den här då? Är det Doc Hudson eller? Ja, det är det. Hudson Hornet. Hur, eller polis. Ja, lätt. Den här är kolsvart. Vi kör polisen. Ej, stiligt. Stiligt ändå. Och sen kör vi polisdäck eller? Har vi några polis? Okej, däck tänker att vi kanske får låta vara stock då. Men har vi några smoke? Har vi några polisgrejer liksom? Fattar du vad jag menar? Här är blått. Här är lite crazy party smoke. Man vill ha någon poliskänsla liksom. Eller hur? Jag vet inte om vi kan ha nitro, måste vara någon polis. Vi är blått. Blått hade inte varit så dumt. Här French nitro. Här vill man ha polisgrejer. En liten ljusblå Pulse Performance Underglow. Catch me. Har vi något blinkande? Blinking Sky Underglow. Cyan. Det finns ju vissa som blinkar. Kan vara någon sån som blinkar den här blå. När den är bara knallblå. Den här är grön. Och den här är blå och grön. Vi behöver ha någon som är så här polislucken. Interceptor då. Interception, kör den. Window tint, tonade rutor. Horn skippar vi. Och sen så rooftop, så kör vi en taxi rooftop. Bara för att lite så här, lite skitso liksom. Lite skitso. Det ser helt fel ut. Nej, vi kan ta taxi rooftop, men det går inte. Det ser inte rätt ut. Det ser verkligen inte rätt ut med taxi rooftopen alltså. Eller? Vanity, kolla tires. Kolla om vi kan ha någonting. Kanske kan ha någon rooftops. Har vi några polis? Det blir vintage beacon annars då. Eller den här då? Den där alla dagar i veckan. Retrolight, perfekt. Ändå fet bil. Oväntat. Ej, oväntat. Fuck, faktiskt nice. Helt, oj vad snabb det var. Gud vad den dök iväg. Nej, det här var oväntat. Nej, det här var jag inte beredd på. Jag tänkte att det skulle bli så lite Doc Hudson vibe eller något. Det här var ju soft på riktigt. Det här var ju på riktigt soft. Jag gillar den här. Den här gillar jag jättemycket. Alltså helt ärligt, handen på hjärtat. Det här var en schysst bil. Den här är soft. Och just att man kan göra mycket olika. Dels kan man göra så här klassisk look. Man kan göra så här polislook som vi gjorde nu. Ni fattar, det är mycket olika liksom versioner man kan göra på den. Vi har fått lite delar. Vi har fått Ancient Taxi Rooftop. Mysig. Jag gillar den. 22,000 crew credits och så Paint Splash Horn. Hur låter den då? Just det, man får inte höra de här. Okej, så att nästa spännande unlock vi har på 41 tiden. Rocket Camper. Är det här nitro? Ej, vilken kreativ. Den där var unik, den gillade jag. Och sen har vi Rocket Company Underglow. Den var rätt nice. Följt av Rooftop. Faktiskt nice. Och sen så har vi 49. Ja, 3100 The Rocket Company. Okej, så att den bilen finns i spelet. Där är 3100 Rocket Company Edition. Det är den som vi måste ha. Eller den sån 3100 behöver nästa vecka. Alltså. Okej, spännande. Spännande. Låt oss se vad för event det är, vad vi har att jobba med. Visst har vi inga nya. Nej, Los Angeles, Las Vegas, New York. Alltså det är lite märkligt med den här uppdateringen, taxiuppdateringen. Att varenda uppdatering vi fått förut har vi fått nya race varje vecka. Vi har fått typ nästa del i uppdateringen nästa vecka. Den här gången fick vi alla taxijobb på en dag. Och sen har vi inte fått någonting sedan dess. Eller fattar du vad jag menar? Det har varit lite skumt att det har varit så. Jag är inte riktigt helt säker varför. Men vi har inte fått några nya grejer på den fronten liksom. Utan det var ju så här. Vi fick, vad heter den?
Ja, vad fet den här bilen är. Vi fick liksom upp det. Åh, är det en sån här igen? Nej, det är en sån här. Okej. Okay. You're running against time. Make some spectacular moves. Okay, reach your finish line. Kör lite sån här, lite såna och sen lite zutt. Och lite whoop. Och lite drift. 100 spänn. A true drift. Nej, inte lite tvek. 1050. Och sen 1300 drift. 1050. Kom igen, håll den, håll den, håll den, håll den. Perfekt, 3 och 4. Håll den, håll den. Rätt in i väggen. Backa lite. Stå på varningsblinkers. Sådär. Parkera vart du vill lampa. Okej. Okay. Sen här kan jag få lite jump. 500 jump. Så jump är också bra. Man får ändå mycket poäng att hoppa. Ni ser. 500. Här har vi bra. Oh my god. Här ska vi mata drift. Kan vi vända och bara typ så här, köra några varv här eller? Vi har 3 minuter på oss. Om vi hade kunnat köra några... För den här kurvan här är ju Tokyo Drift alltså. I wonder if you know when you live in Tokyo. Ni ser ju, alltså 3 och 8, det här är ju Tokyo Drift-hörnan. Och nu är vi bara på vanliga bildelar på bilen. Hade vi smockat på nitro-bildelar, då hade det varit ännu sjukare. Det här är bra, alltså det här är jätte, ja det är jättebra. Vi kör lite drift här då. Vi kör drift här till 2 minuter kvar, sen så drar vi härifrån. Ja, det är planen. Så 2 minuter kvar på klockan, med 45 sekunder kvar av drifta runt på den här parkeringen. Kör lite epa-life, alltså sen så drar vi bort till... Då är vi bort till racet. Och så tar vi och fortsätter drifta längs vägen liksom. Ni fattar. Okej, 30 sekunder kvar att drifta. Jag är lite nojig. Jag har 17 sekunder. Jag har jättemycket pengar. Jag har 80 000 poäng. Men jag har 13 sekunder kvar. Jag vet inte vart mållinjen är. Jag vet inte hur jag tabbar mig. Jag tror jag tabbat mig. Jag tror jag tabbat mig definitivt. Oh my god, jag kommer inte hinna. Jag kommer inte hinna i mål. I done goofed alltså. Nej, jag hann inte i mål. 84 000 poäng. Jag hann inte i mål. Okej, stanna inte kvar till... Ja, han inte... Stanna inte kvar till 2 minuter på klockan. Det är... Ja, då har man inte tid att komma i mål. Nej! Kom igen. Kom igen. 8 sekunder. Jag tror jag borde klara det. Speed. Okej, 4 sekunder kvar. Den är lite kort den här, men den är kortare än vad man tror alltså. Men jag tror 80 000 borde vara utan konstighet 84. Alltså så här. Det är inte lika bra som den förra gången. Men... Come on, come on, come on. Langa oss. 120 000. Thank you, thank you. Jag tror det här borde inte vara några konstigheter. Än så länge, mina vänner. Om ni vill ha den här bilen, karbonbilen. Den skulle vara rätt lätt att få, tror jag. Alltså, de summitsgrejerna jag har kört än så länge. Det har varit rätt lätta saker. Inga konstigt. Oh, American Petrol Race. Med Street Race. Ay, nice. Nej, men de saker vi har kört än så länge har varit rätt så lätta. Alltså, jag har inte stött på några så svåra... Oj, vad färgglatt allt igen. Jag har inte stött på några svåra grejer. Eller fattar du vad jag menar? Jag bytte sommardäcken. Vi har ju såna här sommardäck på min Alfa. På min Juretta har jag exakt såna här fälgar och de här däcken. Jag bytte dem idag till vinterkängorna så på Alfan. Så att den är redo för vintern. Det var sista dagen idag, i 1 december. Så att det är sista sekund. Jag bytte på Subaren för 2 veckor sedan, tror jag. Så att det var på tiden att byta på Alfan också. Så att det känns nice. Åkte ut i Värmdö. Älskar att vara ute på Värmdö. Jag bytte det där ute. Ni som bor i Stockholm, ni vet ju säkert vart Värmdö ligger. Ni bor i Göteborg. Det är typ såhär, det är såhär skärgård, alltså såhär Stockholms skärgård liksom. Så att det är väldigt fint, men väldigt nära Stockholm. Alltså väldigt nära innerstan, såhär 20 minuter utanför bara. Så att det går snabbt att ta sig dit, jättesnabbt att ta sig dit, men det är så fint. Okej, låt oss se vilken fuktan eller alfan är. Uppe i 200, 170, 82 ökar nu, och sen fullt ute. 300, kom igen. Nej, jag studsar på något konstigt på väggen, så lite, jag bara tappar all fart. Åh nej, bromsa, ursäkta, tack, okej. Första gången man kör det här med street race bil. Vi har bara kört det här med så här rallycross bil annars. Och då kör man alltid med så här gammal Mustang eller något. Ey, vad nice att köra med ett italiensk monster alltså. Ey, det gillar jag. Det var bra känsla. Riktigt, riktigt bra känsla. Gud, den här 4 sena, så jag älskar den här bilen så mycket. En riktig drömbil alltså. En riktigt, riktigt drömbil. Okej, låt oss se. Sista hoppet. Perfekt kurva. Och sen in. Full nitro. Ta ett nitro här. Och så bara pressa. 300. Åh! Okej, vi tappar all fart och riktigt kommer upp i luften så fort det... Där! Nej! Vi börjar bygga... Så vi börjar bygga fart. Helt plötsligt upp i typ 400. Vad konstigt! 1.49. Det är snabbast för någon som kört här race i alla fall. Det är... That's for sure. Jag är alltid så färgglatt när det är så här. Det känns som typ så här Fortnite alltså. Jag gillar när det är så mycket färger. Så när man kommer tillbaka till vanliga Dacruto. Så är det så här noll färger liksom. Rätt förvirrad. Okej. 119 000. Låt oss se. Vilken plats i sammeten ligger vi på? Spikad Platinum. Absolut spikad Platinum. Men vi ligger på 220. Nice. Det där är vi tacksamma för alltså. 220.
fett bra grejer, mina vänner. Värde sak för att kolla på dagens video. Den här summiten var väldigt lätt. Väldigt lätt summit. Om ni har bra bilar för er så är det inga konstigheter. Och framförallt, kör drift på de här två eventen. De här street race eventen, bara drifta på dem. Och sen kör resten som vanligt. Ni kommer klara det jättebra. Alltså. Lycka till, ha en fett bra dag. Och tack för att ni kollade så här långt. Ni är riktigt grymma. Vi syns och hörs imorgon. 06:00 om lite mer video. Tills dess, ha det bra, hörni. Hej!